Och jag tänkte vi skulle börja med att presentera just hela styrelsen, eller ledningsgruppen, eller vad man ska kalla det för. Varsågod och välkomna upp på scenen här. Synes alla vara här, och då tycker jag vi lämnar över mikrofonen till Yasin till exempel. Hej, välkomna. Mitt namn är Yasin Ahmed och ordförande för nätverket för fred på Afrikas horn. Jag är jätteglad att ni är här, och vi vill också, varför vi har i år i Kulturhuset, vi vill sätta Afrikas horn på plattan, det vill säga Afrikas horn i centrum. Så att den blir syns och synlig även nära till vår riksdagsledamöter och riksdagen. Så att det här är vår första gång, och det här, vi är jätteglada faktiskt att vi är här, och vi kommer fortsätta också nästa år. Tack! Ja, jag har ju redan presenterat mig lite grann. Jag heter Lars Lekros som sagt, och har ett långt förflutet i folkbildningsvärlden. Bland annat som regionchef för Medborgarskolan, och i det sammanhanget arbetat just med afrikanska projekt och framförallt med inriktning på Etiopien, det vill säga Afrikas horn. Men som sagt, det är flera många andra här. Varsågod. Ja, tack, jag heter Nasser Mahmoud och har varit från början på nätverket. Jag är styrelseledamot, kort. Jag heter Mahmoud Kulumé, ursprungligen från Somalia. Jag sitter i styrelsen, och det är jättebra, och det glädjer mig idag att vi kom hit till Kulturhuset från Kista till Kulturhuset. Det är stor förändring faktiskt, det är stor utveckling. Jag lämnar över min kollega. Hej, mitt namn är Kosa Raden. Jag är också medlem i nätverket och sitter med i styrelsen. Jag kommer från Somaliland, och det är vår nationaldag idag. Tack så mycket. Tack. Jag heter Mohammed Ali och jag är från Djibouti. Jag är med den här nätverket sedan 2010. Jag heter Nuruddin Mohammed Ali. Jag är nätverket sedan början. Sitter i styrelsen. Ja, det är sant faktiskt. Jag är eritrean, men mitt börjar är i Småland. Hejsan, jag heter Najla Ahmed. Jag är också styrelseledamot, och jag är delvis halv eritrean och halv sudanes. Khalid Abdu heter jag. Jag är ny medlem i nätverket och från Eritrea. Hej, Butina Nasser. Jag är också från Eritrea, men född i Sudan och levt i Sverige. Så ja, jag har varit medlem i 3 år nu i nätverket. Hej, jag heter Jasmin, också från Eritrea. Jag är med i eventgruppen i nätverket. Hej, jag heter Frida Johannes. Jag är ursprungligen från Eritrea, och jag också med eventgruppen. Och tack igen för att ni kom allihopa. Hej, jag heter Mahmoud Hassan. Jag kommer från Afrikas horn. Jag är medborgare. Jag är medborgare i Afrikas horn, om man säger så. Och jag är med... Ja, nätverket och säkerhetsansvarig ikväll. Så jag hoppas att ni ser till om ni ser någonting konstigt. Tack. Och jag heter Saif Omar, sprungligen från Sudan. Gift med eritrean, min son här, halv sudanes, halv eritrean. Jobbar med Somalia och har en del också i Etiopien. Det var kul att vara i nätverket här. Tack så mycket, jag hoppas att ni får en trevlig kväll idag.
I say again, welcome to the people here who don't speak Swedish, and we say really sorry for that, and we will try to translate as much as we can. This is a network of the Horn of Africa, and this is a board. I think they presented their names, and you hear probably their countries, and we wish you a nice evening. Ni vet varför jag gjorde så, för att ni kommer ihåg mig nu. För det jag var sist som presenterade sig här, att du heter jag från Eritrea, men jag är från Borgar i nätverket. Hoppas att ni dansar och har kul ikväll. Välkomna allihopa. Vi har bara glömt en sak. Vi brukar säga våra slogan. Den här gången ska vi säga på engelska. We want, we want to see a new horn of Africa. Peaceful, demokratisk. Demokratik. Det är svenska, det ska. Igen. Vi provar. Okej. Okay. We want to see a new horn of Africa. Peaceful, democratic. Då på svenska också. Vi vill se ett nytt Afrikas horn. Fredlig, demokratisk. Det är bra, tack. Hej musiken. Hej musiken. Alla upp händerna så här, kom igen. Så får ni applådera till takten. Kom igen. Yo. Amut, amut Ali, wa ish ma'a, yidi didi. Amut, Ali, wa ish ma'a, yidi didi. Amut, Ali, wa ish ma'a, yidi didi. Amut, Ali, wa ish ma'a, yidi didi. No, come here. Listen. Sure, ibland man drömmer bäst attacken nu. Vilket tapper fler, hur stöpt att det sista råder. Hon är så vacker, ge mig dotter. Kom inte laget med smärk på avföra. 24 timmar sedan på jobb och fram i månad till söndag. Bara hon där jag är kär i min skärsfäder. Första ögon kastar jag på fast i vibbarna. Så sänder sänget hem en framtid. Doktor, då tog jag alltid förlåter. Aj, när hon låter nyfiken så trycker huvudet. Trycker så borde när skrattar vänta. Man skämtar och skrattar här på min spagettol. Kreativ och livlig fantasi. Hon vill bara ha spagetti, pizza och godis. Hon är modig, mammas kål. Till Afrika Zon, Mellanöstern, den nya Sverige. Och jag dör för dig. Visst låter det brutalt? Ja, syra är inte den som är känd, som en vän, som är ensam. Att vi ställer ut när det gäller tjänster. Och visst, lite bråk och kik, jag vill inte låta bli. Syskonkärlek när vi bråkar vi. 10 kronor i fickan i godis, kostar lika så. 10 ger hon mig direkt, jag mosar och hon tittar på. Ställer alltid uppmaningar, hon är lite nervös. Stort för lilla syrran, i dörren står det på. Mormor, farmor, inom visst är morgon främst. Hon är högst och öppest och är alltid i tjänst. Och mamma jobbar vid hon barnbär. Att det stabilia, riktigt skyddar när hon öppet. Till medicin, jag menar kino gammal bättre så när är så rullig. Jag var mamma verkligen såsom lite mycket historia. Lite skottfru, går aldrig under en stege. Och vi ska hundra sanna desperat musik som är hem. Kom igen! Jag är inte så bra på dansar. Det är så här istället. Han ska sjunga en del av den artist som vi hedrar ikväll. Wordy, varsågod. Alami. Varm applåd.
I'm
هو ممزوج بخجل بس ما عرفه زي زي نور الامل وجبال مساعي زي ما بدك تمل والشعب كبير زي طعم الغبن I'm gonna go.